seriepremiär i Åbos damallsvenskan. Och Kristianstad, även 07, var det Kristianstad som tog ledningen redan efter 5 minuter. Det var Svava Gudmundsdottir som använde sin styrka för att trycka undan försvaret och lägga in 1-0 till hemmalaget. Och den ledningen, den skulle man ju ha genom hela matchen. Här har vi Amanda Edgren som tryckte dit 2-0. Det målet blev däremot bortdömt för offside. Men i det här läget fortsatt Kristianstad alltså. Då var det en gång Amanda Edgren som fick sitt mål i den 10:e minuten. Utökade ledningen till 2-0. Kristianstad som då hade ett övertag genom nästan hela matchen. LB07 med ett antal lägen, men där har vi Kristianstad med ett skott som gick högt ovanför. Den neddragningen slutade i en frispark och här en passning från målskytten Svava Gudmundsdottir tillbaka till snett inåt och bakåt till Anna Velin som kunde sätta 3-0 i inledningen av den andra halvleken. Den nicken var nära att utöka ledningen till 4-0. Men istället där blev Gudmundsdottir fasthållen. Då kom det frisparken, hamnade istället där och på skottet som gick precis utanför. Och 4-0, det skulle komma här. Då var det den inbytta Tordis Sigfridsdottir som placerade bollen fint i det bortre hörnet och utökade alltså ledningen till 4-0 i den 63:e minuten. Svava Gudmundsdottir fick ta ett antal smällar när hon försökte ta sig förbi. Och 5-0 skulle vi även se. Det var Therese Ivarsson, backen, som gjorde väldigt många mål förra säsongen. Även i den 78:e minuten utökade hon ledningen till 5-0 på den varianten. Och LB07 däremot skulle få ett tröstmål. Det var det fina inlägget, nicken, och på returen så fanns Elisa Lang Nilsson där och kunde lägga in 5-1. Och det var det resultatet som matchen slutade. 5-1 alltså till hemmalaget Kristianstad i seriepremiären och Skåne derbyt mot LB07.